Då tänkte jag att vi skulle prata om funktioner som kan returnera värden. Här har vi ett exempel på en funktion som inte returnerar något värde. Det är fortfarande så att om man anropar den här funktionen, hälsa 3 till exempel, då kommer vi hoppa i koden upp till funktionen. Funktionen kommer att börja köra och den koden som tillhör funktionsblocket, det vill säga den som är indragen ett snäpp, den kommer att köra för värdet 3 på parametern 1. Och därmed kommer hej skrivas ut 3 gånger och sen kommer vi hoppa tillbaka. Det betyder att det är någonting som händer när vi anropar den här funktionen, men det skickas inget värde tillbaks. Alltså det finns ingenting som jag kan spara så att säga och sen ha nytta av, utan den har bara printat och sen är det bra med det. Det är ofta så att vi vill att funktioner ska göra beräkningar åt oss. Och det kan ju då vara beräkningar som vi kanske vill ha gjorda ganska ofta. Om vi tar en superenkel beräkning så tänker vi att vi skulle kunna ha en funktion som beräknar kvadraten på ett tal. Vi gör en def och så kan vi kalla den för SQR som är square. Här är det alltså, jag tänkte mig att det är en rak linje här, alltså inget indrag här. Ja, det är svårt när man ska upp tavla. Men inget indrag utan det är en ny funktion här, en ny def som då ska ligga i samma linje här. Och om, här gör vi då möjlighet att skicka in ett värde till funktionen SQR. Och då var min tanke med den här funktionen att SQR ska beräkna kvadraten på detta värde och returnera svaret. Det skulle man alltså helt enkelt kunna göra så här. Return n gånger n. Så. Och då är det hela. Return här gör att ett värde skickas ut och tillbaks till den koden som anropar metoden. Alltså return kommer inte göra att någonting printas eller syns. Utan return kommer se till att den som anropar metoden får någonting tillbaka. Och därför är det möjligt för oss att skriva till exempel x är lika med SQR2. Här återigen, nu är tanken att jag är här utan indrag, så detta tillhör inte funktionen utan detta är den koden som jag använder för att testköra funktionen. Så att eftersom SQR returnerat värde så kan jag ta det och spara det. Så att Python kommer se vad detta värdet blir. Och här kan ju vara, det kan ju vara längre utlagda räkningar. Vi kan ju göra +2 gånger 4 här om vi vill det, nu bara hittar jag på. Så det kan vara vilken lång uträkning som helst. Men den kommer returnera ett värde här. Den kommer räkna ut hela uträkningen. Och sen allra sist så kommer det sparas i variabeln x då. Och det blir väl i detta fallet 4 plus 8. Det borde bli 12 om jag har räknat rätt. Så att eftersom SQR returnerar så kan vi ta resultatet och spara det. Det kan hända att vi vill printa resultatet. Print, och då kan vi göra det direkt så här om vi vill. Om vi vill, om vi inte vill ha det till någonting annat än att bara printa det, så kan vi printa det direkt. Men det fina med att inte printa det här inne, det är att den som anropar metoden själv får välja vad den vill göra med svaret. Här ville vi använda svaret i en längre uträkning och sen spara svaret från den uträkningen. Här ville vi printa och då kan vi ju göra det. Men det är bättre att vi som använder funktionen får ta beslutet om att printa svaret om vi vill det. Än att vi liksom printar svaret direkt här i. Och det gör också att funktionerna blir mer generella. Och det är ju det vi vill. Vi vill ha en abstraktion som är också generell och som kan användas på många sätt i vår kod. Ett sista exempel på en funktion till som returnerar någonting. Jag tänker mig att vi kan göra en def
som heter Greater Than. Och så, nu bara hittar jag på lite här, vi måste ha något bra exempel. Vi säger att den kan ta in 2 parametrar. Och tanken är att den ska returnera sant om A är störst. Alltså om A är större än B så ska vi returnera true. Om B är större än A eller lika med A så ska vi returnera false. Det skulle vi kunna skriva som if A större än B, det var så jag sa va? Då ska vi, och återigen, nu är det en funktion som ska returnera värdet till den som anropar den. Inte printa värdet utan returnera, det är stor skillnad. Då gör vi return true. Och då, eftersom vi har 2 parametrar där, så skulle anropet således kunna vara greater than 10, 20 till exempel. Och då skulle vi kunna spara resultatet. Eftersom den returnerar ett resultat så kan vi spara det. Men, det här är lite lurigt. För att nu när vi kör den här så kommer vi faktiskt få fel. Och det är för att vi har inte riktigt sett till att den returnerar ett resultat i alla möjliga fall. Utan vi har kollat om A är större än B och då har vi returnerat true och det stämde ju med vad jag sa, hur den skulle fungera. Men i det andra fallet måste vi returnera false. Så att i så fall behöver vi else return false. Nu ska vi vän av ordning också tillägga att det här skulle man ju faktiskt kunna skriva kortare. Om uttrycket som står här är sant, då kommer vi gå in och returnera sant. Om det är falskt så kommer vi returnera falskt. Alltså, vi kommer alltid returnera värdet av det uttrycket. Som man hade kunnat skriva. Det är inte fel att göra som jag gjorde nu. Men man hade lika gärna kunnat skriva return A större än B. Och sen är det slut där. Det är allt som behövs. För att om A är större än B kommer true att returneras. Om B är större än A så kommer false returneras. Och det motsvarar exakt koden vi just hade här med if och else. Så det här går lika bra men är mycket kortare. Kan vara bra att veta. Okej, det var det om funktioner som returnerar värde. Ni får gärna fråga mig om ni har följdfrågor på detta, för det kan vara någonting jag har glömt att tala om som man brukar missförstå eller så. Så hör gärna av er i så fall. Tack så mycket!